Grabbar, vad är det som händer? Är det något som är trasigt eller? Vi får byta här i alla fall. Sen vet vi inte med kopplingen. Alltså vadå då? Vad är det problem med kopplingen? Lite grann, ja. Vi har luftat den här. Det är lite kort rör. Ja. Men vi får försöka nu. Ja, men det går. Det är bara att tänka att det är rockskurna drev. Så det är bara att spela i växan. På varvstoppet. Lars, har ni bytt ut Forden? Inte bytt ut, men du kör inte Ford. Nej, jag gick över till Audi. Hur funkar det då? Det är lite tyngre och lite... Man får köra lite mjukare. Vad är det för... En fyrhjulsdriven. Passar bra idag. V6, 220 hästar och går ganska bra. Och var ni på kvalet? Jag tyckte jag såg fyra, jag tror jag. Fyra? Ja, det hände lite i slutet. Ja, Micke körde på bilen. Han gjorde det, ja. Jävla sett. Ja. Lycka till sen. Ja, tack så mycket. Då kommer vi lite närmare. Vi måste kolla på... Först och främst och ryker lite. Grabbar, är det något som är problem här? Ja. Det är gärna en bil. Jag tycker det tickar. Finns det en chans... Bästa DNF eller första DNF? Alltså den som bryter först och den startar vi. Det ligger väl lite i riskzonen, känns det som. Det är väl Torbo som har en och en Torbo den gången. Ja. Så det blir kanske med 40 nästa gång. Nej, det är ingen Torbo i alla fall. Vi ska se om vi kan få väck olja. Kolla en Coca-Cola på Oskar. Ja. Ja, grabbar, vi håller tummarna för att ni kommer alla 5 timmar. Gör ni det ska ni få gratis glass där inne. Ja, jag ser det. Ja, till och med en innan längre. Ja, kolla bilen, den är fullastad. Det är ordning och reda. Hur gick valen? Det gick jättebra faktiskt. Ja. Vet ni vad det blev? Eller det? Nej, grejerna funkar bara. Ja, absolut. Är det några brister? Nej. Alltså grabbar, ni kör en Saab, det vet ni. Ja. Historiskt sett så bryter alla Saabarna innan en timme. Undantag finns i alla fall. Vad var det? Team Autopartner? Autopartner, ja. Skitbra. Ja då. Lycka till grabbar. Tack. Snygg design. Fan, vad ni ser professionella ut. Ja, det är meningen. Det är liksom inte riktigt meningen med att skopa i sig. Ja, fast det måste vara lite nivå. Ja, det måste vara lite nivå. Ja. Berätta om bilen nu. Ja, en Honda Civic 2.2 diesel. Ja. Så att lite pippad och trixar vi 20 liter. Effekt. Va? 180 plus 100. Ja. Hur kändes skålet då? Jo, det var bra, men vi är ju lite mer för torrsetup. Ja, vi har... Den är inte fyrst nu. Nej, torkar du upp så är vi farliga. Jag står här med Micke Stensby och en macka i flabben. Ni kör ju såklart golf. Vad är det för en golf? Golf 4. GT. Ja. Snabba som satan. Ja, jag hoppar. Körjusdriven. Ja, jag hoppar. Lättad. Lite massivt, det är ju det som gäller idag. Ja, det känns så va? Ja. Men ni var typ 4, 5, 6 någonstans. 8, 8, ja det hände lite i slutet där. Ja, men nu, vi tar ner lättrycket lite grann för det gick lite för bra. Ja. Men nu, som huvudsponsor så är vi glada att ni är här. Ni är här med massa delar och grejer från Börjesson Speed. Mer delar för gång, vi kommer till lite kortområde så det är golfbord. Det känns som att här är lite Volkswagen-bilar och lite Audi-bilar och blandat. Viktigt trevligt. Ja, grymt kul. Vad tror du om racet för er del? Jag har inte svar på det, det är målplacken. Är det någonting som känns som en brist just nu? Ingenting. Det är nu koppling och... Originaldelar. Ja, självklart. Bara originaldelar såklart. Ja. Nej, men vi håller tummarna för er. Vi tackar så mycket. Det är vi som tackar, ja det gör vi. Grabbar, hur gick det? Nu står ni och tankar med en annan dunkenpack från E-dunken va? Men det får man lov att göra nu. Så bra. Hur gick det på kvalet här? Jag tror det gick jättebra till och med. Jag tror det gick jättebra. Är det så? Vem var det? Var Micke som körde? Ja. Och ni kommer från Stig och Mickes. Ja, sägs. Hur är bilen? Har ni kört allihopa? Hur kändes det? Det kändes bra. Är det en vinnarbil? Härligt. Det var ju en stift. Det här är det några... grejer som kan vara bristfälliga. Känns bilen 100 eller är det något som... Det är väl aldrig 100 på en skateboardsvajs. Nej. Riktigt. Men kopplingen är där, bromsen är där. Absolut. Ja, bra. Lycka till. Tack.